vår medfödda förmåga kan förstärkas radikalt. Men vi måste också börja tänka igenom vad det betyder för relationer, för samhället, för demokrati, fördelningsfrågor och så vidare. Bra, men vi drömmer igång på en gång här. Och det verkar se vad som händer. Vi har ju nästa gäst som väntar i faggorna. Där är framtiden med Christian von Essen och sitter med Sara Örvall. Välkommen till podden. Tack så mycket. Vi spelar in på Helio GT30, ska tillägga. Fantastiskt ställe. Sara är aktuell med boken som heter Ditt framtida jag. Som finns ute nu på Volante, som beskriver... ja, mänsklighetens framtid egentligen, kan man säga. Om man ska vara ambitiös. Men apropå ambitiös så tänkte jag lite så här. Du är ju CDO, alltså Digital Officer på SEB, SEB-banken. Och tänkte man ändå skulle dra lite så här CV-tråd dit. För jag tycker det känns som att du har... Det är som en sån här arbetsannons där man inte får ihop åren riktigt. Hur ska man hinna med det här? Ja, kanske. Eller så är det bara väldigt många år. väldigt många år. Nej, men jag tillhör väl de som har hoppat mycket mellan olika branscher och olika roller. Allt från att börja i bilindustrin med nybilsutveckling till att ha jobbat under hela dotcom-yran som rådgivare till alla dessa härliga startups som skulle förändra världen, till att gå över till medievärlden och jobba på Bonnier i 6 år med nya digitala former av olika medier, böcker, tidningar, tv. Och nu befinner mig i bank och finans. Så det är klart att det har varit olika branscher, men alltid samma typer av frågeställningar där tekniken möter människan och framtidens kundbehov. Mm, just det. Och du har jobbat på olika platser, det kanske är det som också sticker ut. Att det varit, när du pratar om bil, då är det Toyota i Tokyo. Mm. Och även på Volvo. San Francisco har jobbat i och så vidare. Precis, och sen jobbade jag även i Singapore faktiskt i 2 år för Volvo. Ja, så är det. Och mina föräldrar skojar alltid om att när man... Jag är ju född i Norrbotten, i Boden, och... där har man liksom, man börjar med att flytta direkt för att överhuvudtaget kunna plugga. Och sen är det som att man har det i blodet, att det bara tar sig vidare ut i världen. Och har väl alltid tyckt om att vara i internationella miljöer. Det är rätt spännande att ifrågasätta alla sina tankar och värderingar och sätt att se på saker när man kommer till en japansk miljö eller en kinesisk miljö. Eller för den delen amerikansk, som är nog så annorlunda från oss ibland. Mm. Och hur ser ditt uppdrag ut på SEB nu? Jag är ansvarig för att leda transformationsarbetet inom 2 områden då, som vi kallar de största förändringar som bank och finans går igenom. Dels den digitala transformationen och allt vad det innebär egentligen i nästa fas. För det är klart att banker har varit digitala i många år nu, sedan mitten av 90-talet, i form av att vi är världens mest sofistikerade befolkning i Sverige när det gäller banktjänster. Mm-hmm. Om du tittar på mobilanvändning, vi har inga kontanter och så vidare. Men nästa nivå är ju när vi har fått artificiell intelligens och vi kan jobba betydligt med smarta lösningar. Men jag är också ansvarig för hållbarhetsomställningen och att leda och samarbeta kring alla de frågor en bank måste gå igenom för att säkerställa att vi bidrar till ett mer hållbart samhälle framöver. Som ju är minst lika stor förändring faktiskt. Mm. Och när insåg du att du ville skriva den här boken? Länge, länge sedan. Egentligen började tanken... Jag jobbade i San Francisco 2009-2011. Och det var en fantastisk tid att vara där. Det är det nog fortfarande. Men för mig var det fantastiskt. För man hamnar ju mitt i den här möjlighetsvärlden. Efter finanskrisen också? Precis. Det var ju i och för sig lite efterslängar av finanskrisen. Men där finns alltid... nästa lösning, nästa teknikområde, nästa startup som bubblar. Så det är ju en kultur där man känner att det finns inga problem som inte går att lösa. Det finns ingenting som är så omöjligt att uppnå.
Och man blir euforisk, eller jag blev det i alla fall, av att vara där. Och sen flyttade jag hem och kände att, ja men vänta nu, vad innebär det här egentligen? Var är vi på väg och varför? Och började egentligen i samband med det att intervjua väldigt många entreprenörer som flyttar gränser, forskare, företagsledare också för den delen, i större etablerade bolag. Och med fokuset då på teknik som flyttar närmare kroppen. Så att även om mycket av de lösningarna jag såg i San Francisco handlade ju om digitala tjänster som gör vårt liv enklare, vardagen enklare. Och bara det har ju varit en revolution för många. Men det här nästa teknikskifte är att tekniken är så oerhört nära med vår fysiska kropp, vår hjärna, våra sinnen och våra känslor. Det kände jag var ett område som jag tycker i alla fall att vi inte har pratat tillräckligt om. Hur vi vill använda det, vad det innebär och var det kan leda oss som samhälle. Mm. Och du har ju, du kartlägger i boken dels hur funktionshinder kan liksom leda till någon slags superkrafter, men även hur vi som inte har funktionshinder kan utveckla våra fysiska förmågor, våra hjärna, våra sinnen. Och allt det här har ju bara börjat skrapas på ytan egentligen. Mm. Men du har ju testat mycket själv. Kan du säga någonting av vad du har testat? Och hur det har liksom påverkat dig? Det har ju varit en del av bokskrivande att leva i den här världen och försöka förstå vad händer om jag försöker manipulera min hjärna. Kan jag använda elektriska strömmar till att koncentrera mig bättre, meditera bättre? Jag har testat väldigt mycket såklart inom medicinsk hälsa. Allt från enklare former av sömnregistreringar, en smart matta man sover på, men också liksom mer avancerade genanalyser som ger mig indikationer om vilka sjukdomar jag ska få i framtiden. Men till mängder av olika smarta plagg som kommer, som kan både hjälpa oss fysiskt att orka mer, få mig att orka gå längre, lyfta tyngre, men också ge mig stöd i vardagen. Jag sitter lite dåligt i den fåtöljen faktiskt. Hade jag haft ett smart underställ hade det liksom tryckt upp min rygg. Så jag slapp att anstränga mig. Och det är ju kanske inte en världsomvälvande förbättring. Men det är ju många små saker som när det gäller teknikutveckling som kommer förändra hur vi ser på vår kropp. Att den kommer liksom förmå mer. Och jag tror ambitionen för mig med att testa allt det här var ju dels att såklart nyfiket förstå, funkar det här ens? Ger det någon skillnad? Och ibland undrar man ju, jag testade ett pannband som sägs då användas av bland annat Steph Curry och andra basketspelare som handlar om att man stimulerar hjärnan under 20 minuter med slags elektriska impulser för att sen få en ökad plasticitet så att du kan lära dig bättre efter det. Så då en timme efter pannbandet när du då påstås kunna lära dig mycket bättre, framförallt motoriska övningar. Men jag vet inte, det känns som att det kanske blev lite bättre, men man kanske måste vara på en högre elitnivå för att förstå den här mikroskillnaden. Man sägs få då 20% bättre effektivitet på inlärningen efter det. Ja, okej. Okay. Svårt att mäta. Ja, för mig själv. Men sägs då fungera och forskning har också visat att det fungerar för just extrema idrottsprestationer. Men jag tror, du frågade hur påverkar den och då, jag har ju varit väldigt nyfiken och positivt inställd till möjligheten att mäta och lära känna mig själv bättre. Men det är klart att det finns tidpunkter när man känner att den här informationen om att jag sov dåligt i natt gör mig ju faktiskt tröttare. Mm. Och den här, jag har testat många av de här relationsapplikationerna och sätten att liksom hålla koll på sina vänner. Som ju ibland får en att känna att jag kanske inte vill att ett AI-system ska programmera vem jag ska ringa idag. För att det var x månader sedan jag ringde dem igen. Jag vill ringa någon helt annan. Mm. Men på det stora hela så tycker jag faktiskt att jag är ändå positivt överraskad. Av att det är något härligt med att lära känna sig själv bättre. Och få bättre information om hur jag fungerar som människa. Både fysiskt och psykiskt. Ja, precis. Och det är också boken rolig att läsa tycker jag. För att det blir hela tiden konkret och praktiskt. Och så här, det är inte bara att du har suttit och googlat utan du har faktiskt varit där och testat grejerna och pratat med personerna. Man bara, vadå, finns det på riktigt? Liksom? Ibland, tänker man så. Ja, och det är ju såklart, tänker jag, viktigt att man måste förstå inte bara vad det går att göra idag. För det är ju viktigt att testa att det funkar, men det som blir spännande sen och som jag hoppas att
läsaren själv går igång i sina tankar, det är ju att tänka, okej, om det här funkar idag, hur kan vi använda den tekniken på andra sätt och mer? Och vad blir då konsekvenserna? Så att vi orkar tänka 2-3 steg längre, så vi inte bara blir så kära i den möjlighet man ser här och nu, utan att förstå att, vänta, om man tar de här hjärnförstärkningsmetoderna som exemplet, det är klart att det är jättespännande för mig att kunna koncentrera mig bättre. Och likaså har den amerikanska armén bevisat att det har gjort deras soldater mer effektiva. Mm. Men vänta nu, om jag kan ge det till mina barn i skolan, vad betyder det? För att jag har råd med det och jag vet om att det finns. Men det ställer ju liksom betygsfrågan i ett helt annat perspektiv. Mm. Och för den delen liksom rättvisa frågor och annat. Så det gäller ju hela tiden utvärdera nyttan för individen men också konsekvenserna. Mm, precis. Du kom in på det på slutet av boken med etiska frågeställningar när det gäller dataintegritet, övervakningssamhälle, Kinas social credit system, alla de här sakerna. Och det är klart att när man går från Internet of Things till liksom Internet of Humans, så är det någon som ska processa och äga datan. Då är frågan vem det är. Mm. Och hur man kan ta kontroll över det. Och du efterlyser ju, då i slutet tar du ju några så här, vad säger man, brasklappar eller vad säger man? Några punkter som du vill skicka med? Ja, jag tänkte mer som fråga. För boken handlar ju väldigt mycket om dig som människa. Jag tänkte som liksom tankeexperimentet att om jag gör en slags självhjälpsbok med teknik istället för det vi brukar göra inom psykologi och annat. Så den är ju skriven väldigt mycket till dig som individ. Mm. Men någonstans under resans gång, jag jobbar med den här i 6 år, så känner jag mer och mer om att vänta, det finns ju en mycket större fråga som inte alls är hur individen ska optimera sig själv, utan vad händer med hela samhället när vi börjar optimera oss själva på det här sättet? Det var ju vi har alltid optimerat oss själva. Det var någon som sa till mig, men vänta, vadå? Det är väl ingen skillnad, rika människor har alltid betalt för studiehjälp till sina barn. Det är ju också orättvist. Och det är det ju. Men skillnaden är ju nu att tekniken, det ger ju en exponentiell effekt. Det är så, skillnaden blir inte lite mellan de som har förstärkt sig och de som inte har det. Den kan ju bli avgrundslik. Ja, så lägger man till genmodifiering på det också i framtiden. Då kommer man in en helt annan dimension. Mm. Nej, men så de här sista punkterna handlar ju, som jag avslutar boken med, handlar ju om vad borde vi som samhälle därmed tänka på. För att egentligen börja prata om de här frågorna och ha återigen ett längre perspektiv på vad det innebär. Mm. Och du säger att vi behöver mer AI-kunskap till exempel. Läs mer om hur algoritmer funkar. Mm. Vi behöver en teknikvision framåt som är långsiktig och liksom genomtänkt. Det är ju sånt som man inte kanske hör om så ofta i alla fall i offentlig debatt. Nej, alldeles för sällan tycker jag då. Och många med mig. Men, och det beror väl delvis kanske på, dels på att det är ju svåra teknikområden. Jag tror att fler måste lära sig i grunden vad den här tekniken är kapabel till och hur den kan förändra. Men sen tror jag också att det handlar om att undvika att hamna direkt i dystopiska scenarios. För att det är klart att hotbilden är verklig. Men det är så lätt att gå det riktigt, och då har vi glömt att vänta, den här tekniken kan ju få många fler att lära sig bättre. Det kan få många fler att leva friskare och längre. Det kan få många fler att lära känna sig själv och sitt känsloregister på ett sätt som aldrig varit möjligt tidigare. Och det är trots allt 10% av svenska befolkningen som äter idag medicin för att hantera sina känslor. Ganska stor andel av befolkningen som inte riktigt orkar med. Kan vi bara hjälpa några av dem så är det ju fantastiskt. Mm. Så att jag vill liksom också belysa dess möjligheter så att vi tänker igenom dem noga innan vi faller in i all oro för dataintegritet och annat som vi absolut ska ta hänsyn till. Men det blir så lätt annars att vi stänger av de här fantastiska möjligheterna innan vi ens har bestämt oss för hur vi vill använda tekniken. Mm, verkligen. Jag har ju ett avsnitt med Chris Dancy som kallar sig The World's Most Connected Human. Han har inte heller några implantat utan har bara sensorer och algoritmer som hjälper honom. Och han loggar hela sitt liv online och man kan se hans produktivitet, hans resor, hans nöjen och hur han mår hela tiden. Och många tycker det är lite obehagligt och initialt. Men han kommer från en bakgrund av depression, missbruk, övervikt.
Och har ju liksom lyckats styra upp sitt liv. Menar att han själv har blivit bättre som partner, som vän. Mer effektiv och liksom när det väl är igång så är det ju inte särskilt mycket han behöver göra heller. Utan det ligger bara där i bakgrunden. Och så kan han använda datan att skapa in liksom åtgärder efter det. Så det är också någonting som jag tycker att jag väntar lite på att det ska bli mer sömlöst. Mm. Och det pratade du också om i boken. Det pratade Hannes också om i min bok. Att Hannes Sjöblad. Varför inte installera en dosa som man kissar på i varje toalett. Så att man har information om vitaminnivåer, stress, socker, prediabetes och så vidare. Det är fantastiskt. Men det måste vara enkelt. Jag antar att du har märkt också att så fort man behöver hela tiden göra saker så, liksom, så orkar man inte riktigt. Nej, och då faller människor bort för vi orkar inte precis. Nej, och det är ju det fina med den nya tekniken att den kommer ju dels som gränssnitt kunna vara lite mera i bakgrunden. Det är klart att en röststyrd smart högtalare är mindre påträngande än en skärm som jag hela tiden plockar upp under ett samtal. Och det är klart att ju mer algoritmerna lär sig om vem jag är, mina preferenser, mina värderingar och beteenden, ju mer, inte bara intelligenta råd kan de ju ge, utan ju mer kan de också fatta automatiska beslut inom områden som jag inte bryr mig så mycket om. De är på repetition ändå. De kan göra dem åt mig. Beställa blommorna jag ändå beställer varje år till min mamma när hon fyller år. Det kanske uppfattas som lite omänskligt, men jag kommer ju ändå göra det. Så då kanske det kan lika gärna ske. Och det är tydligt trevligare att du gör det än att du inte gör det. Än att jag glömmer bort det, vilket ju också händer. Men desto mer kan de ju också lära sig när de bör påkalla vår uppmärksamhet. När är vi mottagliga? För att nu så sker ju all kommunikation med oss digitalt är ju aldrig på våra villkor. Den bara dånar ju in i vår tillvaro och stör oss ofta i någonting vi håller på med. Så att jag ser ju väldigt mycket fram emot en teknik som är lite mera inkännande i när är jag mottaglig för någon typ av budskap. Så någonstans är vi ju på väg dit, att det blir mer sömlöst. Men då å andra sidan måste vi också vara mycket mer noggranna med hur vi ställer in den. Det finns ju liksom en fas där vi måste vara tydliga med vad vi vill ha ut av tekniken. Om jag är miljöengagerad så måste jag ju se till att min smarta rådgivare tar hänsyn till det i de beslut de fattar, till exempel för att ta ett enkelt exempel. Ja, precis. Då kommer den bara boka elbilar eller skotrar. Mm. Men du nämner ju också det här att när du kliver in i kontorsbyggnaden för att ha möte så kan sensorerna upptäcka att du är stressad, kanske upprörd, svettig och så vidare. Och kan då bara, vet du vad, ta ett glas vatten och chilla lite. Vi börjar fem minuter senare. Och boka om mötet, ja. Ja. Ja, och där kommer man ju liksom in i de här frågorna. Vill jag det då? Exakt, det är det man känner också när jag läser. Att vissa grejer är så här, men fan smart. Och vissa grejer är så här, men gud vad irriterande. När någon, om någon säger så här, nu är du lite arg. Ta några andetag. Man bara, håll käften! Ja, dels det kan det vara nog så irriterande. Och såklart lite obehagligt. För det finns ju många delar av dina känslor som du inte vill att någon annan ska se. Idag har vi ju sensorer som ganska lätt kan upptäcka hur jag känner för dig. Mm. De kan ju lätt upptäcka att jag är lite mer nervös än vad jag är i ett vanligt möte. För att jag är ovan vid att sitta med en mikrofon framför mig. De kan känna av hur jag reagerar på dig. Har jag några känslor för dig? Det är ju inte säkert att vi alltid vill att det ska speglas på, rätt på ut. På skärmen här bredvid. Det kan ju bli både trevligt och jobbigt. Vad som ska kunna komma ut av vårt känsloregister är ju såklart en jättefråga. Men för mig själv, att har jag till exempel, det finns ju en klocka nu som är framtagen som just mäter det som heter elektriskt motstånd i huden helt enkelt. Så den kan mäta både puls och olika indikationer på mitt känslotillstånd. Och sen så finns det kameror som mäter hemoglobinkoncentrationen. Så bara några korta sekunder av ett videoklipp kan avslöja hur jag känner i olika sammanhang. Kan jag koppla det till mina kontakter, till min kalenderbokning, då får jag plötsligt en datafil på hur jag mår, med vem, vilka får mig att må bra, vilka får mig att känna avslappnad, vilka blir jag uppjagad av och i vilka sammanhang, i vilka fysiska lokaler. Så fort jag är utomhus mår jag bättre än om jag mår inomhus. Jag kan ju lära mig väldigt mycket.
Däremot kanske jag inte vill att någon annan har tillgång till den datan. Ja, det är en helt annan fråga. Men var det en sån app du hade som går igenom sociala kontakter? Ja, dels finns det en som heter Emotiv då, som mäter just sensorer på hur jag mår kopplat till kontakter. Men sen har jag en annan app då, som heter Crystal Nose som är... Den spårar egentligen min kommunikation med andra individer. Så att om jag har ett möte så kan jag då skriva in den personens profil och så får jag tillbaka både hur du då är som person, värderingar, preferenser, beteende, men också lite tips på hur jag bör prata med dig för att du ska känna dig komfortabel och att jag får fram mitt budskap. Så den kan ge mig tips i stil med använd ett informellt språk eller vara noga med att bara föra fram argument som du kan backa med tung analys eller den typen av råd. Och det baserar den, appen går ju då igenom din sociala profil, allt du har skrivit i sociala medier, alla artiklar som är skrivna om dig, men också vår tidigare korrespondens. Du och jag utväxlade ju 3-4 mejl innan den här intervjun. Det går den ju också igenom. Okay. Har du en sån analys på mig då? Jag har inte vågat göra det. Du har inte gjort det? Nej, men jag känner att någonstans så bör man ju be om tillstånd. Jaha. Jag kan ju faktiskt göra det idag utan att fråga dig, men det är ju inte riktigt etiskt korrekt, jag tycker. Så att, och jag ska ju vara tydlig då i och med att jag jobbar på bank, att det kan ju bara jobba från min privata mail såklart. Men jag har haft som egen etisk princip att jag frågar först. Jaha. Och sen kan man ju också lägga till så här, hur smarta är de här systemen då? Hur bra blir profilerna? Och det varierar ju beroende på hur öppen du är i dina sociala medier. Så i dagsläget så är de ju ganska smarta men inte jättesmarta. Men det är ju snarare frågan om hur långt kan de gå? Hur bra kan de här råden bli inför ett möte med en ny person? Precis. Min filosofi är väl lite att ha kontroll över mitt digitala liv. Alltså att vara ganska transparent, men ja, men till exempel i Google så vill jag inte att någon annans bild på mig eller artikel om mig ska hamna först, utan jag vill ju att jag har kontroll över sökresultaten. Så att jag bara säger att jag göder gärna algoritmerna med mina preferenser för att få bättre förslag och så här i framtiden. Just det. Och då, precis, då ger ju det dig en personlig omedelbar nytta. Och det ser man ju generellt, att människor är faktiskt ganska villiga att dela med sig av information, bara man känner att det blir bättre för mig. Jag kan ge min hälsodata om jag vet att jag får bättre preventiv rådgivning. Ja. Och ganska många, speciellt i Sverige, har vi ju hög tillit till myndigheter, institutioner och andra, så där... Så länge man vårdar den tilliten och ser till att data inte missbrukas så finns det en acceptans för rätt mycket när det gäller tjänster. Hälsodata bara ska ut. Kör på. Alltså inte att det ska gå till försäkringsbolagen förstås, men att det ska finnas sätt att samla ihop den, klustra, analysera, liksom leka med den bakom kulisserna. Utan att det behöver vara personligt identifierat förstås. Nej, för det är ju precis de här men. Man måste sätta de gränserna. För det är klart att ju mer... Det pågår ju försök i England bland annat. Där man uppmuntrar individer till att lämna in sin gendata. Man har satt olika volymmål per år. I form av många gensekvenseringar man ska göra på individer. För att just få de här databaserna på ärftliga sjukdomar. Förstå bättre än vad man kan göra preventivt. Det är ju fantastiskt. Men då måste man ju också ha väldigt tydliga etiska riktlinjer. För det är klart att jag gjorde ju själv en sån genanalys. Och om försäkringsbolagen sen ska sätta min liksom livförsäkring baserat på det. Eller sätta någonting annat. Så då blir det en helt annan fråga. Ja, verkligen. Men du, det upplevde jag som att du tyckte var ganska jobbigt. Att få det svaret från 23andMe. Ja, det var det faktiskt. Jag gjorde den här gensekvenseringen. Första delen var väldigt glatt och enkelt. Jag tänkte att det här är spännande. Men sen beskriver jag i boken hur jag faktiskt inte vågar öppna filen. Och det är ju väl någonstans för att det blir oåterkalleligt. Man måste ju, och det gäller väl ganska mycket av de här testerna jag har gått igenom. Att man får ju vara beredd på att jag kan upptäcka saker nu om mig själv. Som jag faktiskt inte visste och kanske hade mått bättre av att inte veta. Det vet man ju inte för att se sanningen i vit ögat. Så att få procentuell risk på att få livshotande sjukdomar. Jag beskriver ju då att jag får veta att jag har hög sannolikhet att få Alzheimers.
sen kommer ju de med massor med disclaimers att ja, det är inte säkert ändå. Det beror på massa olika faktorer, inte minst med livsstil. Men ändå, du ska ändå titta på den där siffran och leva med den sen. Så att det får man ju vara beredd på, att ger jag mig in i den här världen som är datadriven och där fakta kommer fram, då kommer jag ju också behöva förhålla mig till det på ett sätt som gör att det inte stör mitt liv. Och där tror jag nog att vi är så tidigt ute. Jag ser framför mig att tjänster som kommer i framtiden, där kommer du inte få, nu får man ju 99 sjukdomar svart på vit. Det är ju egentligen ganska onödig information. Det skapar ju mer oro. Det hade varit bättre om de hade singlat ut de här tre sjukdomarna. Har du högre sannolikhet än snittet, och det här är vad du kan göra preventivt. Det finns tydliga. De andra som jag ändå inte kan göra någonting åt, de kanske jag inte bör veta. Nej. Så att jag tror vi ju bara är början på vad det här, både kunskapen om vad den här DNA-sekvenseringen, alltså vad är det egentligen som man kan ge för råd? Nu får man ju lite konstiga råd hur man ska träna, hur man ska äta. Och där debatterar ju forskarna om det är idag relevant. Alla är ju överens om att det kommer att bli relevant, men förmodligen behöver man mer data för att veta, är jag bättre på att lyfta tunga vikter med få repetitioner, eller ska jag snarare ägna mig åt någon annan form av träning? Ja, precis. Och så är det är någon algoritm i USA som har skrivit ut det här åt dig. Så det är inte så att någon har träffat dig eller sett dig? Eller? Nej, absolut inte. Det är bara baserat på DNA-analys. Det är bara precis så. Precis, så allting är automatgenererat. Men det råder väl inga tvivel om att den här typen av analyser kommer att ge oss många viktiga svar framåt. Verkligen. Nej, men det där är väl en fråga som hela tiden återkommer. Vill man verkligen veta? Så här. Och om man hör på till exempel Peter Diamandis, som är Silicon Valley- gubbarna, det är ganska roligt att hela det gänget av supermiljardärer och tech-evangelister, de går ju snart in i någon slags pensionsålder. Så de har ju bråttom att liksom lösa de här grejerna. Nej, men hans svar är väl bara att du kommer vilja veta om du kan ge dig liksom 15 år extra liv. Du vill veta om du är benägen att få tarmcancer. Så kan du vita åtgärder. Sen kanske inte man vill veta när man är 30. Nej, det är väl det jag menar med att algoritmerna kanske också kan bli lite smartare på när behöver informationen och vad kan du göra av den. Som en födelsedagspresent får man. Nu är det fyllt år. Nu tänkte vi ge dig den här nyheten. Ja, det finns en hel del moraliska frågor i det som kanske är svåra. Men jag tror, likt det han säger, det är klart att när vi kan... Alltså, om du säger så här, vill jag verkligen veta... Ja, men vill jag verkligen förbli liksom, i ett dunkel i de här frågorna? Vill jag låta bli och veta om det verkligen kan vara något jag kan påverka? Och jag kan tycka att Silicon Valley... Eliten då, som du beskriver, de är ju ganska besatta av både av att förlänga livet, till och med göra sig själva odödliga med olika typer av hypotetiska metoder. Men det handlar ju inte bara om åren, utan det handlar ju kanske än mer om hur kan vi leva friskare de år vi har. Så att utan att ge sig in i alla dessa framtidsprognoser om att vi kan leva till 150 år och 200 år, så kan man säga att även med den livsspan vi har idag så är det betydligt längre än tidigare generationer. Hur kan vi se till att vara så friska som möjligt de år vi har på? Och där finns ju så mycket vi kan göra preventivt idag. Och inte minst för att avlasta sjukvården, om du ska ta samhällsperspektivet. Vi har inte riktigt råd med alla dessa människor som misshandlar sina kroppar. Det blir för dyrt att hantera. Ja, som åker till akuten och sätter sig för att någonting inte står rätt till. Ja, eller som får följdsjukdomar på grund av att man inte har tagit hand om sin hälsa. Och ju fler man kan hjälpa att ta hand om sig, det är klart att det är nytta. Och det är ju det sorgliga, nu när vi vet mer, så vi blir ju faktiskt både fetare, vi sover mindre trots att vi vet hur mycket vi borde sova, trots att vi mäter mer och mer hur mycket vi sover. Och vi vet också att människor i snitt underskattar volymen mat man sätter i sig med ungefär 30%. Så vi äter mycket, mycket mer än vad vi tror att vi äter. Så det är klart att men då är ju datan ganska viktig. För då får jag ju faktisk information på vad som jag har fått in i kroppen. Men då kanske du ska ha, det nya experimentet är ju sensorer man sätter i tänderna. Just det. Som mäter automatiskt. Eller för att jag ska sitta och klicka i, nu åt jag en hamburgare med pommes frites. För det orkar man ju bara i 3 dagar. Det är få som orkar. Så då måste ju tekniken bli just så integrerad i vår rytm. Och återigen då osynlig för att det ska orka med. Ja, men lite som man nu... automatiskt loggas skärmtid och få en rapport varje vecka, så skulle man kunna få socker
rapport varje vecka. Eller kolhydrater eller fett och så vidare. Absolut. Och till det då, vad man tror att man kan ta DNA-analysen när det fungerar. Det är ju också att vi är alla så otroligt olika som människor. Just nu så, alla de här systemen utgår ju från att till exempel du och jag är lika. Trots att vi är dels man och kvinna, olika åldrar och olika fysik. Så att det de kan göra då är ju att det blir mycket mer individstyrt. Jag kanske kan äta ganska mycket socker jämfört med snittpersonen. Men jag bör undvika någonting helt annat. Och det där, när vi får den smartheten i rekommendationerna. Mm. Och läkemedel. Och läkemedel inte minst. Där det ju verkligen hade varit bättre att få personligt anpassade kurer till många sjukdomar. Mycket av det du är inne på är ju liksom, det är transhumanism och biohacking i någon slags symbios. Hur förhåller du dig till de rörelserna? Jag har ju studerat dem ingående, för det är klart att det är spännande med rörelser som går i bräschen, som vågar skaffa sig implantat som andra inte vågar. De testar ju teknik väldigt tidigt och på så sätt är det ju fascinerande för en nyfiken person som jag själv. Jag kan tycka att en falang i alla fall av de rörelserna är väldigt fokuserade på individens prestation. Och det är naturligt, för att så någonstans här, vi har alltid strävat efter att bedriva någon slags individuell utveckling. Och nu får man en helt ny verktygslåda till sig förfogande. Jag kan sätta på mig linser som gör att jag ser dubbelt så bra som alla andra. Jag hör på andra sidan rummet vad de säger med mina smarta hörsnäckor. Det är klart att det är spännande att experimentera med. Men jag kan tycka återigen att det transhumanismen kanske missar i poängen med det hela är ju, vad får vi för samhälle som konsekvens av att några går så pass mycket före. Och det var ju därför jag också ville skriva boken. För jag ville visa på vilka enorma skillnader vi kan få i vår medfödda förmåga kan förstärkas radikalt. Men vi måste också börja tänka igenom vad det betyder för relationer, för samhället, för demokrati, fördelningsfrågor och så vidare. Och det tycker inte jag att den rörelsen riktigt tar sig an så seriöst som den borde. Jag uppfattar det som att man snarare ser fram emot en mer brokig skara av olika typer av livsformer på planeten. Och andra planeter förstås. Jo, det är klart att det är spännande att tänka de tankarna. Och jag intervjuar ju en forskare i min bok som heter Nadia Talman som jobbar med social robotik i Singapore och har tagit fram en social klon, en social robot som är en klon av henne själv. Och hon sa att framtidens mångfald kommer ju vara när vi sitter i ett mötesrum och jag är människa, du är cyborg och den tredje är ett AI-system och så vidare. Och det är klart att det är möjligt, men samtidigt återigen kan jag tycka att vi måste ju ändå, om vi inte utgår från våra mänskliga värderingar och vad vi vill göra med den här tekniken, då missar vi ju möjligheten att bygga ganska fantastiska system där vi inkluderar mer och där vi tänker noga igenom vad blir konsekvenserna för de som inte förstärker sig själva. För har vi ett samhälle där vissa väljer att säga nej till tekniken, vilket ju bör vara rimligt att man kan, så kan vi ju inte ha så att då kan man inte få ett jobb på en viss fabrik, eller då kan du inte. Nej, just det. Och det är ju tyvärr inte en orimlig framtid, inte imorgon, men det är inte så många år bort där du kan tänka dig att varje fysiskt arbete kräver en robotförstärkt dräkt, för vi vet att vi presterar bättre då som människor. Mm. Hur har din syn på ordet naturligt förändrats under den här resans gång? Ja, det är en bra fråga. Alltså, jag tror ju att det är just en av nyckelfrågorna. Så jag vet inte om synen har förändrats. Jag har funderat mycket på det ordet och tänkt mig att det är väl exakt det som kommer förflyttas. Mm. Vad är naturligt? Och att det är ju, jag tycker just lanseringen av Google Glass är så otroligt spännande i form av att där tog man bevisligen ett för stort kliv bort från det naturliga. Man vill att människor ska ta på sig glasögon där jag då filmar och har en kamera som är smart. Men där tyckte vi andra att det blev, man klev för många sociala tabun. Mm. Så att den jag möter med Google Glass är inte längre naturlig. Jag oroar mig för min integritet och jag tycker inte det känns behagligt. Så att jag tror ju inte att vi får sådana radikala förändringar över natten. Där tror jag att vi som människor kommer att rygga tillbaka. Men däremot små förstärkningar. Framförallt det som inte syns. Alltså återigen, om jag kan ta på mig ett smart underställ som
hjälper mig under dagen, som ser till att jag inte får ont i ryggen efter alla dessa långa möten. Mm. Eller det blir lättare att bära hem någonting för jag har smarta handskar som är starkare än mina fingrar. Eller om jag kan ha ett pannband på mig 20 minuter på morgonen så att jag orkar koncentrera mig under dagen. Ganska sannolikt att det kommer. Mm. Men att operera in ett chip i hjärnan som ju Elon Musk presenterade här om veckan på Neuralink. Hans investering i Neuralink, det är ju däremot ett betydligt större steg, såklart. Så där jag har svårt att se, om vi är oroliga för självkörande bilar, för vi är oroliga för det etiska dilemmat, att någon läser våra tankar är ju liksom långt större etiska problem kopplade till. Ja, precis. Nej, men exakt, man får väl se det som att om man idag ser VR-glasögon som stora, klumpiga, lite fula, så är det inte så svårt att tänka sig redan den utveckling som har skett nu, att om 5 eller 10 år så kommer de inte vara stora, klumpiga. De kommer vara sjukt smidiga. Kanske bara glasögon, kanske linser. Mm. Det är liksom, det är ju en naturlig utveckling. Det är ju inte jättemagi, utan det kommer ju. Men skulle jag komma idag med VR-linser. Och jag bara, ja, men jag behöver ingen diktafon, jag spelar in det här. Då skulle du bara tycka att det var ganska obehagligt, kanske. Ja, men precis. Och att vi behöver vänja oss vid steg på vägen. Och det är väl kanske det som är viktigt att tänka på då. För de här stora tekniska genombrotten, precis som du säger, de är väldigt, väldigt nära. Men det kommer nog förmodligen ändå vara en utveckling som går i små steg. Det betyder ju att vi har tid att tänka efter. Det betyder ju att vi har tid att fundera över vad är de då, de bästa? Inte jättemycket tid, men lite tid. Nej, det är sant. Inte jättemycket tid, men återigen tillräckligt med tid. Mm. För att hinna formulera vår version av hur ser då hälsa och sjukvård ut framåt. Ska vi tillåta att man förstärker sin hjärna eller inte? Och vad krävs i sådana fall om man gör det? Vad är det kontrakt man skriver under? Nej, precis. Och just det här med naturligt, det är roligt för att alla tycker att glasögon och linser är jättebra om man har synfel. Men om jag kommer och bara, jo, jag har mina nya linser här som zoomar in och det är en kikare inbyggt, så skulle man bara, nej, det är obehagligt. Man bara, men varför är det inte obehagligt att den här personen får förstärka sin syn, men jag får inte förstärka min syn? Det är liksom, det är ganska roligt hur vi sätter de här gränserna. Ja, precis. Och vi har ju dragit skiljelinjen vid det nuvarande normala. Mm. Så fort du vill förstärka dig mer. Det finns ju linser redan idag där du kan då förbättra ditt mörkerseende. Så du ser i mörker bättre än vad en människa kan göra med vanliga ögon. Och vi kommer ju se fler och fler av de produkterna. Men det är som du säger, det är precis där vi går över gränsen nu. Mm. Och detsamma gäller ju egentligen proteser. För att människor som idag får proteser kan ju göra saker med dem som är bättre än en normal hand. Sen har de fortfarande andra begränsningar. Och det är klart, det är först när vi sätter på en tredje arm som det blir riktigt märkligt. Mm. Men här, varför inte egentligen? Liksom? Nej, men var, nej, och någonstans så är det är ju det som är den spännande frågan. Var kommer vi tycka att det känns naturligt? Och kanske är det så att saker och ting som vi kan lyfta av och på kroppen kommer vi mycket snabbare att anamma. Det är inte så konstigt om jag tar på mig en extra hand när jag ska bära tungt och så kopplar jag bara av den när jag går ur. Men det är klart att den om vi ska operera in någonting i kroppen så blir det ju en annan dimension. Årets julklapp. Extra arm. Fan vad bra det skulle vara. Jag kan nog tänka ibland att det vore smidigt med lite extra armar. Extra ögon. Jag tänker, du nämner också ofta att alltså möjligheten att få hjälp att fatta bättre beslut. Så du tänker ofta på hälsa och livsstil och sådär. Men om man jobbar på bank så måste man också tänka ekonomisk hälsa förstås. Jobbar ni med att implementera några av de här grejerna in i bankvärlden för att kunna nudga människor i rätt riktning ekonomiskt också? Mm, men jag tror ju att den tekniken, återigen med personlig integritet i fokus, men att hjälpa personer att förstå sin finansiella hälsa då, det är ju ett område som borde växa snabbt för att
att jag kan se mycket tydligare visualiserat hur blir mitt liv, hur mycket pengar har jag där framme vid exempelvis en pension om jag sparar nu. Det är ju så abstrakt idag, därför tvekar ju väldigt många unga på att spara för sin pension utöver det som man får automatiskt. Men jag tror, och det bestämdaste, att kan man bli mycket, mycket mer. Du kan ju till och med tänka dig en VR-värld. Ja, du skrev det. Åh, obehagligt. Nej, men någonstans tror jag att vi behöver förstå att det finns ju till exempel olika tjänster som har lanserats på andra marknader där man hittar då egentligen beteenden och mönster när man vet att individen ångrar sig efteråt. Så individen kan själv ställa in en varning. Nu har du köpt för många drinkar i baren, eller nu har du spelat för mycket pengar, om man ska ta ett ganska allvarlig problematik. Det är nog inte så dumt att kunna få en automatisk varning då, men det måste ju återigen vara individen som själv ställer in reglaget. Det kan ju inte vara så att en bank eller någon annan förmanande pekar finger i det läget. Nej, just det. Men det kan ju vara ditt egna personliga verktyg. Kanske att nästa veckas meny. Först är den jättefin, och sen så ju mer du spelar så ser du hur det blir så här gröt lunch varje dag. Kan man? Du får utveckla sådana. Vad man går igång på liksom. Jo, men jag tror någonstans att det som jag tror är bra med den här tekniken är just att vi har ju ibland svårt att se konsekvenserna av våra beslut. Mm. Och det kan den faktiskt visualisera tydligare. Sen är det ändå upp till mig att fatta beslutet. Men då förstår jag bättre vad det betyder att jag gör det här i närtid. Och ofta behöver vi motivation. Det är ju samma sak med hållbarhetsfrågan. Vi vet ju att om du visualiserar för en människa att så här mycket bättre blev luften idag i staden på grund av att du tog cykeln och inte bilen, då kommer jag känna mig mycket bättre till mod, så jag kommer välja cykeln oftare framåt. Men ganska ofta känner vi som individer någon slags maktlöshet, att det spelar liksom ingen roll. Jag gör det här lilla, men det blir ingen effekt. Och där är jag helt övertygad om att den här datainsamlingen och den tekniken kan hjälpa oss att tänka efter lite mer på de större konsekvenserna. För det får någon slags liksom så här positiv feedback loop i att ja, men det spelade roll. Det gjorde skillnad för min hälsa, för min ekonomi, för klimatet, vad det än är. Ja, absolut. Det där är ju den stora frågan. Hur påverkar man människor utan att trycka ut bara information eller pekpinnar? Då kommer vi tillbaka till en nudging-filosofin. Just visualisering är ju en viktig del. Det ser man ju på. Men fastigheter som har solpaneler, så här, ja, solpaneler, kul. Men när man sätter upp en skärm i lobbyn som säger så här mycket upp och ner har vi faktiskt finansierat av elen från solpanelerna, så att ni får lägre elkostnader här i fastigheten. Då blir man mycket mer peppad på det. Eller om man har motsvarande då i hemmet, att man ser exakt vad man förbrukar och hur mycket bättre man var förra veckan på att släcka lampor och så vidare. Det leder ju till någon slags, alltså man måste ju spelifiera på något sätt för att hitta morötterna. Jo, men jag tror det. Både visualisera data, men också återigen konsekvenser. För det kan jag tycka att alla vi som jobbar med ny teknik har varit ganska dåliga på. Vi är bra på att ge tillbaka data. Vi sätter ihop till snygga grafer. Så här ser det ut. Här är din överblick. Och det är bra. Det är ett bra första steg. Men det är ju än viktigare att försöka förklara vad betyder det då på sikt. Mm. Om du även visualiserar det. Så att om man tar ett så konkret exempel, så man tror ju att framtidens både tandborstar och handfat kan fånga karies i realtid. Du behöver inte gå till tandläkaren och kolla tänderna. Det är ju en ganska konstig idé. Det borde du kunna scanna varje dag. Men det är klart att om du får en perfekt analys på hur dina tänder utvecklas, men du förstår liksom inte vad betyder det. Liksom, är det de här datapunkterna, är det verkligen karies på gång eller inte, eller tandlossning i värsta fall? Så man måste ju på något sätt också förstå nästa steg och nästa steg igen för att man ska motivera sig till att sköta sin hälsa. Och då kan det ju gälla allting från att min löprunda kan jag få perfekt data på, men det viktiga kanske inte det. Det viktiga är hur mycket bättre mår mitt hjärta av den här löprundan. Vi ska börja avrunda. Vad är ditt bästa tips för att göra världen bättre i framtiden? Jag tänker så här att om man liksom jobbar med utveckling och tjänster, så tillbaka till att jag tror att vi kan göra ganska mer som tjänsteleverantörer i att visa på vad varje individs enskilda handling leder till. Och som
individ så tänker jag att jag tycker att det idag finns väldigt bra verktyg för att faktiskt mäta och förstå vad jag sysslar med, sätta mig in i hur jag bidrar och att inte tänka. Det är många hållbarhetsforskare som pratar om det, att det är så lätt att förringa små handlingar, för det spelar liksom ändå ingen roll om man inte ställer om stålverken, kan jag sopsortera i evighet. Men jag tänker att liksom varje enskild handling är liksom ändå en kedjereaktion, och ju mer data vi har, ju mer vi jobbar med de intelligenta systemen, så kommer faktiskt varje enskild handling vara viktigare. Vi kommer märka mycket tydligare när en liten grupp av samhälle byter beteenden. Det kommer komma en massa varningssignaler då i företagens system, och de kommer kunna agera på det tidigare. Så att perfekt data gör egentligen att små handlingar får större uppmärksamhet, tänker jag. Så jag tror man ska vara ganska noga med att rösta med sitt liv. Att fatta rätt beslut i hur man vill förändra världen på så sätt. Sen tror jag också, som har varit en av drivkrafterna med att skriva min bok, det är att jag tycker att många, många fler måste sätta sig in i ny teknik på riktigt. Mm. Det är verkligen vår tids största förändringsmotor. Då kan man inte outsourca den till vare sig globala teknikplattformar eller några den del av befolkningen som väljer att bli programmerare, utan man måste faktiskt förstå mycket, mycket mer. Och alla kan det. Det är inte så svårt att förstå tillräckligt för att förstå konsekvenser. Och det gäller ju inte minst om man tittar på politik, om man tittar på myndighetschefer och andra som kan påverka i systemen. Just det. Har du några bra lästips förutom din egen bok? Ja, det var ju dumt om jag tog just den. I min bok så skriver jag ju också en lista på de böcker som jag själv har inspirerats mycket av. Om jag kan göra ett urval av det så finns det en bok som heter The Genius Within. Som handlar framförallt om just hur hjärnan förändras av ny teknik och hur man kan både själv jobba med sin egen hjärna och utveckla den. Av en man som heter David Adam. Som jag tycker själv var oerhört fascinerande. För att hjärnan är ju fortfarande lite av vår oupptäckta kroppsdel. Det finns så många mysterium kvar. Så det är en väldigt spännande bok, tycker jag. Sen när jag själv, och det här beror nog på den frågan du ställde tidigare, man blir ganska stressad av att mäta sig själv hela tiden. Så att jag gick all in på den här boken som kom ut för ett tag sedan visserligen, som heter Deep Work av Cameron Newport, som ju handlar om koncentration och liksom hur vi kan fokusera bättre. För det är ju distraherande att jobba med alla dessa sensorer. Så den tycker jag, även om den inte är helt ny, så är det en väldigt bra bok, tycker jag faktiskt. Just det. Att planera in, så här, nu ska jag djuparbeta utan distraherande element. Ja, för jag tror ju mer uppkopplade och digitala vi blir, måste vi bli smartare också på när vi stänger av. Mm. Både för att kunna arbeta, men också för den delen för att verkligen bara låta tankarna flöda fritt utan krav på oss. Och sen en lite enklare bok, men som jag tycker sammanfattar samhällsförändringen fint, är en bok av Hannah Fry som heter Hello World. Hon är forskare i London, men som har liksom ett ganska pedagogiskt och enkel förklaring i som de stora samhällsskiftena till följd av ny teknik. Coolt. Har du inte någon bra så här app-tips eller gadget-tips som du tycker faktiskt funkar bra för ditt liv? Men du har testat så himla mycket. Ja, precis. Vad ska jag välja ut då? Nej, men dels, alltså, jag tycker ju att, jag vet inte om jag ska rekommendera som apptips, men jag tycker ju att det är spännande att prova den här Crystal Note, som ju är ett sätt att få reda på en profil innan jag möter någon, bara för att förstå vad tekniken är kapabel till. Jag skulle nog kanske inte rekommendera den för att använda den, för ett, den är inte tillräckligt bra, den är två, etiskt problematisk. Men det ger en bra bild av vad det kan komma att bli. I övrigt så tänker jag, jag har nog tyckt att de här, det låter så fånigt, men de här olika relationsapplikationerna, det är lite fascinerande att följa sina, man mäter ju väldigt sällan just vänner och relationer. Det finns en app som heter Mig, en som heter Between, som är ett sätt att liksom försöka förstå, vänta, vem spenderar jag egentligen min tid på? Är det liksom rätt prioritering? Det verkar vara några människor jag bryr mig om jättemycket här borta i mitt sociala nätverk som jag har ganska få interaktioner med.
Hur kommer det sig? Och liksom, det är lite sunt att ibland tror jag stanna upp och reflektera över sitt sociala liv. Men det kanske finns släktingar som jag helt plötsligt får data på att jag trodde att vi hade pratat så vid 4-5 gånger här året, men det var faktiskt ett år sedan. Det låter läskigt, men jag tycker nog att det har gett mig en del insikter i vilka jag borde höra av mig oftare till och lägga mer kvalitetstid på. Mm. Vad heter den, sorry? Det finns en app som heter Between, men den använder man mer om man känner varandra. Men sen finns det en app som heter Mig, som är där du får just de här datapunkterna på. Det mäter ju helt enkelt inkommande, utkommande sms och telefonsamtal, och så kopplar det mot ditt nätverk. Just det. Ja, bra. Vem tycker att jag ska intervjua? Den mest fascinerande personen som jag träffade under mina intervjuer var ju den här professor Nadia Tallman i Singapore. Hon är holländare från början, har trippelexamen från mängder av områden. Men jag blev väldigt fascinerad av henne, för hon var en av dem som jag mötte som hade tänkt till längst på människa-maskin-gränssnittet. Hur vi ska interagera med de här robotarna för att känna oss komfortabla. Mm. Det fanns väldigt mycket hennes tankar kring. Hon hade tittat väldigt mycket bland annat på äldre människor och deras interaktioner med sociala robotar, som jag tyckte var... Så om du har möjligheten att få kontakt med henne, så skulle jag rekommendera det. Har dina algoritmer snappat upp att jag pluggat på Nanyang Technological University? Nej, det har missat. Men då så, då har du ju alla ingångar. Ja, alla ingångar. Jag var där, pluggade ett år där i Singapore. År 2000-2001 typ. Ja, spännande. För det är ju ett av de universitet som där det händer väldigt mycket spännande i forskningen, tycker jag. Jag gick ju för sig på Nanyang Business School. Men, ja, jag förstår. Men det, vad kan man säga, det är som motsvarande KTH i Singapore. Mm. Men med forskningsområden som ligger i framkant, framförallt inom robotik och AI. Mm. Ja, men det är kul att se att de står sig ganska starka. Alltså det, allt oftare tycker jag NTU kommer upp. I intressanta, intressanta diskussioner. Sen ska man ju komma ihåg att Asien och Singapore definitivt, men även Kina, har ju vågat gå längre också i sina experiment. Så att det blir ju såklart så att de kan ge sig på frågor som för oss är mer etiskt problematiska. Ja, precis. Ja, det är inte lika viktigt. Inte alltid. Tack snälla Sara Örvall för att du kom hit till Framtiden. Tack snälla för att jag fick komma. Och boken finns ute nu på Volante förlag och heter Ditt framtida jag. Hur tar man kontakt med dig? LinkedIn? LinkedIn går alldeles utmärkt. Ja. Och så får vi se vad som händer på SCB framöver med den digitala transformationen. Det kommer hända mycket. Ja. Bra. Jag heter Christian von Essen, där är Framtiden. Kolla in hejaframtiden.se för allt du behöver veta. Och glöm inte att kolla in boken som heter Vad händer nu med framtiden, som också tangerar en hel del av det vi har pratat om här idag faktiskt. Och tack till Helio GT30 för att du var här.